Ja! Hallå, hallå, hallå! Forsman här. Med mig i studion har jag min vapendragare Peter Peppe Samuelsson. Yes, här sitter jag. Kul att vara tillbaka igen i rutan. Det var ett tag sedan. Absolut, det är dags för final. Men innan vi kikar på finalen så har vi faktiskt lite gäster med oss här. Vi har ordförande i Eskilstuna DGC, Carl Tillenius. Ja! Tillika TD för matchspelserien. Just det. Stämmer. Kul att få vara. Kul att ha dig här, Carl. Yes. Fantastiskt roligt. Yes. Men det här räcker inte. Vi måste ha en kille till. Ja. Vem saknar vi? Jag vet inte. Nej. 18 Bird. In 18 Bird, han här. Han är här. Han är här. Välkommen till dig också. Tack så mycket. Kul. Tror ni vi får plats alla i bild här nu då? Vi är ju breda. Fyra breda grabbar. Ja, stora grabbar. Jag tror det känns bra. Ja, vi chansar på det. Mm. Så, låt oss veva igång finalen så kikar vi. Det här blir kul. Yes. Football Productions. Jajamän. Wow. Schysst intro. Grymt. Ja, det var någonting jag kom på. Precis innan vi skulle kasta ut nästan. Bra att vara impulsiv. Ja. Jack då, lite av en matchspelsspecialist har han blivit här de sista åren. Det verkar ju som det. Final för andra året i rad alltså. Han är ju alltså regerande mästare. För er som har glömt bort det, eller inte visste. Jag känner till det. Jag är som torskontan. Och här då, Micke Brandt. Alltså kombatanten i finalen. Hela vägen från Polberg. Mm. Exakt. Debutant. I debutant också, ja. Det är ännu strängare. Så vad heter det? Ännu mer strång kanske man säger. Här ser vi alltså Mickes rad. Han nog trött förlust där mot Marcus Eidekärn bara. Men annars var det bara vinstens så. Där har du tränat på oss. Ja, det blir alltid upp. Jag håller helt med Micke där faktiskt. Nej, alltid upp. Förutom... Det är då är det dags att köra igång som det ser ut som. Hur, vem vann egentligen flippen? Förstod vi det? Det ser ut som att Jack får börja kasta i alla fall. Ja, Jack vann. Han valde att kasta först, exakt. Alldeles fin catchcam. Rudberg. Shoutout Rudberg. Fint kast också. Mycket fint kast. Mycket framför platta. Jaha, någon... Brandjacka, bröderna Brandjacka, har inte jag sett förut. Inte jag heller. Snyggt. Han har lagt ner mycket pengar på kläder här säsongen. Och olika slag. Klubbtröjor då. Ja. Ja, den ser ju också fin ut. Eller är den för långt i hög? Kanske lite mer högre än önskar? Nej. Visst har Danne en... Eller förlåt, Micke. Nu ska jag inte blanda ihop bröderna här. Visst har Micke en Anheiser att plocka fram där. Ja, det var han säkerligen. Jack lite låg där, stopp på rötterna. Helt utan skip. Vad är Knasse brukar säga? Antiskip? Eller är det när den skippar åt fel håll kanske? Den är skippar åt fel håll. Nej, åt fel håll. Ja. Det var en oskip alltså. Ja. Ja. Lite minichans här då. Den är för hög säger jag vid honom säga. Ja. Är, ju en, är det inte det här avståndet som man är livsfarlig ifrån? Togs igenom bra ändå. Det är fan grenare där. Så giftig ut från Jack. Ja, poängchans då till Brandt. Vad säger känslan? Jag tror han har den faktiskt. Det är min känsla. Oh shit, vad hot! Lämna en ganska lång detrus såg det ut som. Ja. Skulle på att det halt där. Han kanske har lånat mina gamla skor. Ja, det ser vi också. Har du någon bajs? Agrilspår. Just det, sådana finns ju på hålet. Till det vet ju du om. Ja. Viktig comeback här då. Aj, ja, nu... Finalen, menar. Mm. Ja.
Vi slutar det här med poäng till Jack istället helt plötsligt, va? Ja, han gjorde en enkel trea. Fyra till och med. Ja, just en fyra. Yes. Ska vi säga vilka som känner till? Det är ju bara Filip som känner till matchen. Vi andra tre har ingen aning. Nej. Nej, exakt. Jag var ju den som filmade, men det är alla. Jag vill bara säga att det här kastet som Jack skickar upp. Oj. Det är ju godis. Wow. En av de bästa kasten jag har sett i alla fall. Ja, det är ju så snyggt att se Jack göra sina lefty backhands. Som han är grym på. Mer trubbel för Micke. Verkligen, där ligger man inte. Nej. Tipptopp. Så de plockar fram en forehand här då. Mm. Det blir intressant så här att se hur nära ligger Jack egentligen. Är det en 7-8 bara? 6-7 kanske? Det är ett grymt inspel. Mycket bra märke. Se vad det är värt. Det är den här mannen som avgör det. Han har chans att koppla greppet rejält här i början. Mm. Det är inte ofta man säger innanför cirkeln drives på tvåan. Nej, det är... Jag tänker pin high. Det, det här är väldigt imponerande. Utanför den här lörnen. Precis för vänsterhandskastar också. Man måste kasta flippet. Högt. Han airballar den faktiskt. Inga problem med returen i alla fall. Skönt det för Jack. Jag har inte blivit lite svettig här, ser man. Ja, just det. Lätta på klädseln. Ser du hål 3? Som kanske är ett bra hål för en vänsterhänt backhandspelare. Och det visar han ju vilken ny monster drive. Han är verkligen på hugget, Jack. Mm. Han visar direkt vart skåpet ska stå. Brant väljer att fokusera här på att matcha färgerna med disk och kläderna. Jaha. Sväng med. Jag hör vad han vill där. Men du, disken vill annat. Nästan så att den går OB där, men ändå safe. Mm. Ja, jag tror det var team Hemis där ute, va? Ja, jag tror det var det. Det var det. Oh. Ja. Vi har alltså ny poängchans för Jack. Visst. Mm. Han spelar ju kanon alltså. Jack till attack. Verkligen. Allt jag kan säga inledningsvis. 2-0 till regerande mästaren. Där såg flippet ut. Kanske lite lägre än han hade tänkt sig. Eller? Vad säger ni som? Ja, Jack föredrar väl kanske inte att kasta forehand. Men just på det här hålet så blir jag nästan tvingad till det om det ska bli ett bra resultat. Se på Micke då. Just snuskigt nära att bli riktigt perfekt där. Han går istället lång nere på Ha en svettig 15 meters uppför. Där så ser vi 18 bird i... På fel sida. Exakt, du sitter ju här. Hur går det till? Ja, det är lite överallt. Ja, verkar vara klar för ett par där. Nu då? Han har så jobbigt. Det är grenar och det är någon stam i vägen. Det här är inte lätt. Det är läge för highlight. Absolut. Birdness kanske incoming här. Vi får se. Nej, inte den gången. Bra försök. Verkligen. Mycket klurigt läge. Ja, ser ut som två snygga par. Ska jag sitta på min bag och ge mig plikt? Ja, funkar inte riktigt så. Men... Ja. Det var någon halvintressant snack där. Inte riktigt förstod.
Jack fortsätter att leverera drives. Oj. Wow. Spelar ju gudomligt. Vilken höstkille han är, Stäverborn. Matchspel, serie och höstkille. Se nu då. Press igen här på Micke. Låg. Den är låg. Ja, var precis att han klarade porten också. Och tycker ni att den där såg nära ut från den kameravinkeln, så ser ni här att det är inte alls speciellt nära. Nej, den är tuff. Mycket tuff. Och alla vet ju vad som kan hända om man får en korgträff. Börjar rulla. Där har vi varit allihopa, skulle jag tro. Den stannar. Men Jack är ju parkerad. Åh, där kom den. Liten birdness. Första gången en birdness som är en tap-in. Ja. Ja, det kan det vara. Det är debut. Och det här kastet ser nu då. Det här älskar jag att se Jack göra. När han får till det. Det såg lite tajt ut. Och visst hörde vi en kick där. Det var en kick och den stack åt höger. Kan jag meddela. In i en där. Det känns det som en chans som Micke nästan måste ta här. Är det första ta inbjudningskortet kanske? Det är det. Mm. Är det det där förfärliga diket? Eller? Ja, visst. Det är helt osannolikt. Men vi blir inte förvånade längre. Nej, inte osannolikt är det inte. Nej, det är det inte. Det händer ju... Ja, vi har nämnt det förr att det är nog världens största dikare där. Ja. I discgolfsammanhang. Oh, Jack får skippa upp. Ja, han skippar över därifrån. Busken. Fantastiskt. Och då har det nästan satt av vänt det här hålet till Jacks fördel också. Helt plötsligt. Åh, oh, snyggt. Den där är viktig. Proffspar. Jajamän. Dagens första proffspar. Delning. Nej. Ja, det hände mycket på det här hålet. Det slutar verkligen. Det var ett intressant händelserikt hål, måste vi säga. Jack spelar grymt bra, men han har ändå missat två puttar. Han säkerligen själv skulle vilja sätta båda av dem. Eller ja, sätta puttar vill man väl alltid, men det var nog en missräkning. En hajsvägen där för Brant. Leaving it short. 10-12 meter kanske. Som blir hajs i vägen för Jack. Ja. Oj, vilket kast. Grymt snyggt igen. Vilka drives han har. Idag. Eller i fredags blir det. När matchen spelades. Kanonväder också, måste vi säga. Ser du grabbarna ut har haft? Ja, snyggt. Stark putt och Brant. Fistbump. Nej. Är fotfel? Nej. Nej, det är något. Fotfel på fistbump. Ja. Man får varning. Den här måste han lära sig att stoppa i, va? Jajamensan. Ja, det är bra kvalitet. Bördedelning, sånt vill vi ha. Första. Bördedelningen. Garanterat inte sista, säger jag. Men vi får se. Sväng vänster då. Ja, den är ju där ute på trean, va? Om den inte kom fejda väldigt hårt på slutet. Ja, den ligger ganska långt ut. Eller långt ut, ligger långt upp på fairway. Men på trean då. Tyvärr. Nej, träffa trädet. Vill ha träträff. Får han det? Ja, nej, de där drivesen lämnar ju en del att önska. Snygg. Luktar ju kanske pardelning, om man får gissa, som det ser ut just nu. Ja, vi får se. Det är ju svåra lägen grabbarna har här. Oh. Vansinnigt bra, eller? Ja, därifrån är det där. Oj. Grymt. Han hittar på något sätt upp, va? Köksvägen upp. Imponerande. Verkligen. Brant måste svara. Kan han skaffa sig ett puttläge han också? Det
ser ju inte tokig ut, men ett elakt träd vill annat. Något liknande kanske. Svårt att säga. Det får vi se. Nu. Okej. Okay. Ja, det var inte optimalt det där. Putten stänger vi av. Framme vid stigen. Ja. Jack hade någon form av... Lång försök, ja. Sitt slängputt där. Helt okej försök, men ingen metallträff. Ny jätteviktig putt för Micke. Nej, vi hör honom direkt där han släpper den. Han är inte nöjd med den. Jack för att om möjligt gå till 4-1. Inga problem. Gör han det. Tjusigt. Jaha, kan vi få se 2 birdies? Det är väl ändå final i matchspecial. Man måste kunna se 2 parkeringar. Tycker väl det. Ja, den där är klar. Där har vi en förhoppningsvis. Har vi 2? Åh, han går Tiger Line. Där är birdien inte lätt. Har han något lite fönster där? Mycket grenar då. Tampas med sig på 4 ungefär skulle jag minnas. Det är som att han har en liten minilucka där. Korghöjd. Men den går i. Jävlar. Oj! Godis! Oj, så snyggt. Så, pressen över till Jack istället då. Här får vi en. Jag tänkte väl måste bli en birdness på den. Aj, vansinnigt vackert. Ja, det där var riktigt bra. Nu är den här putten inte alls lika lätt helt plötsligt. Ja då. Snyggt. Snyggt svarat. Vi fick som vi ville. Jajamensan. 2 birdies. Yes. Front 9. Färdiga. Börjeslinga börjar nu. Ja, det är en riktig test alltså. Verkligen. Och de här puttarna är extra roliga just när det är matchspel. Absolut. Helt om Brant nu lägger fram den. Den där behöver vi ett fräschott på. Men det är kul, det är liknande, ja, det är lite sämre den där. Men... Nu har Brant ett beslut att ta. Ja, verkligen. Lägga fram och lägga över bollen till Jack eller gå före. Det ser ut som att han går före. Som först som att han fick ett turligt stopp i granen, men den fortsatte rulla lite grann. Är det 10 meter, 9 meter? Nu fick Jack ett lättare beslut. Han väljer att lägga fram, hoppas på att Brant ska missa den här. Ja, leder man med 4-1 finns det ingen anledning att gå från den här putten. Tycker jag också Jack är helt rätt där. Han tar gärna en delning här. Det är inte första dagen på jobbet för Jack. Är det inte? Oj, en till bra räddning. Ja. Nu han, där putten han har, nu är han uppföljd med den. Hette den? Jing-jong eller någonting? Juju. Det kommer jag aldrig, det kommer jag aldrig lära mig. Företaget Ching-chong. Man kan köpa en valfri mack. Vi fick en pardelning hur som helst. Och här en ny grym drive av Stäveborn. Tröcka av henne lite för mycket tror jag. Ja, lät som en sen trädträff. Så låg ut. Lite övertryckning. Lät som jag den i bakgrunden som pratar. Kan inte vara han va? Nej, han är väl i... Han är på fagga. Oj. Den är OB. Med en disk eller drygt. Ja, nu har Jack råd att lägga fram den. Det gör han inte. Han tar en helt vanlig börd istället. Stabilt spel från Jack, alltså minst sagt. Det går snabbt. Ja, nu är 5-1 och det är inte jättemånga hål kvar här nu. Så kommer ett vänsterhål för råga på allt här för Brant. För Jack också.
Ja, precis. Det var så jag menade. Ja, det är ju... Vad ska vi säga? Den är parkerad. Den är väldigt... Säga, hur många bra drives har Jack gjort? Ja, alla utom två kanske. Ja, otroligt bra. Mm. Ja, sexan var lite tråkig där med kicken och... Ja, just det. Men det är ett fantastiskt spel, framförallt från plattan av Jack, skulle jag säga, hittills. Verkligen. Brant är tidig. Ja, halvknepig, putt, men den lever, absolut. Han har ju satt ett par tre såna här i rad nu. Ja, han gör inte lätt för sig, Brant. Ah, den är låg. Mm, de gick inte. Tappade en fågel där. Mm. 6-1 och vi är redan på hål 13. Och då vet ni som har gått i skolan och gjort matteläxan att det börjar se... Det är 6 hål kvar, va? Ja. Jag tror det räknar att Brant måste ta poäng om man ska vilja vinna. Om man ska vinna på hål 18 så måste han ta resten av poängen. Exakt, han måste... Och Jack's drive var ju inte direkt dålig här heller. Nej. Det var ju underbar. Precis. Under bergskanten i alla fall. Där då. Vad hände med den? Ja, så det är som i facet kanske. Ja. Det kan ha varit en sån chansning faktiskt. Desperat ace-försök. Ja, den blir lång och returen är inte rolig därifrån. Nej, ja, där är det fängelse. Och det är uppför och det är... Innebär det här att matchen kan vara slut här nu? Om, blir det 7-1, skiljer 6 poäng med hål 14, 15, 16, 17, 18 kvar? Ja. Visst 17 är det så. Putten måste i. Den måste i. Oh. Nej. Eller så måste Jack komma och missa sin. Ja, för där ser vi ju Brant gör bara ett par. Jag vill se mera golf. Missa Jack! Nej! Där sitter den! Där sitter den. Wow. Och vilken kross. Ja, det var ju totalslakt. Vilket drömspel av regerande mästaren. Nej, grym. Ja, jag vet inte, det är ju helt... Han är en matchspelsseriemästare helt enkelt. Det är hans... Ja, nu måste vi läsa också. Hans grej. Ja, det är hans grej. Vi sket helt enkelt i en bild och fick en video istället från. Ja, spännande. Trevligt. Hur det ser ut. Ja, bucklan. Den får ju stanna kvar hemma hos mig. Men det ska ju fortfarande firas. Även om jag inte kommer göra det på plats. Och hur firar man bättre än med en flaska champagne naken? Oh, okay. Det är bra Jack, snyggt spelat. Skål då. Nu festar vi. Skål Jack. Skål. Wow. Vilken väl genomförd final av Jack Stäverborn. Verkligen, stort grattis Jack. Jättegrattis. Two times. Ja. Nu är han uppe bland de stora grabbarna. Ja, eller stora grabben. Eidekärn. Micke. Ja. Jag tror också han gick... han förlorade inte en match i år. Jag tror han gick med vinst varje match. I både gruppspelet och såklart. Ja. Gruppspelet. Så, ja, det är ju... unbeatable i år. Verkligen. Mm. Totalt rättvis segrare måste vi säga. Och jag har svårt att släppa hans spel framförallt från tio, från plattan. Ja, det var också. Mycket, mycket bra. Han visade direkt vart... Ja, det här formatet verkar ju passa han. Verkligen. Som han är i handsken. De där två puttarna han brände där, de har nog både han och vi alla andra glömt snabbt. Oh ja. De är förlåtna med där till. Mm. Ja, då tänkte jag så här att det är ju... Det här var femte året. Mm. Och jag tänker att vi kör ett sjätte år. Med ja, matchspelserien. Ja, fantastiskt tycker jag. Ja, jag med. Jag tänker det. Tänker det. Stort tack till 18 Bird. Fantastiskt bra filmat. Det har varit kanonkul att se alla matcher. Mm. Att det har varit lite blandade matcher. Super, super kul. Ja, det... verkligen. Bara varit kul att göra dem också. Har vi något mer att säga? Ja, tack till dig Carl. En extra gång för... Och vice TD. Bra genomförd
tävling. Yes. Tävlingsserie. Ja, nu är det bara att vänta på lottningen. Eller att andra ska öppna. Exakt, jag längtar till båda två redan faktiskt. Bra, vi ses 2021. Tackar för oss. Ha det bra ute. Ciao. Ciao.